där var ju då alltså CABSEC och där är SÄK, där är konsulära, där är Afrikaenheten. Han har jag aldrig sett förut i hela mitt liv. Det är kanske han som bokar mina biljetter. Vars ska du någonstans? Jag vet inte. Överraska mig! Och Fredrik, min gamle bøsse. I Stockholm. Till Rio. Nästa uge, tror jag. Vet du var man kan få fatt i partystoffer här uppe? Vem är partystoffer? Jag är slutterligen där inne och astma här. Vad håller du på med? Du måste köpa present till Kina. Jens, om din pappa inte var min gudfar, då hade inte du varit här. Då hade du jobbat i garaget. Fattar du det? Nej! Nej, inte lite. Isis! Isis! Hamir, jag är inte med på det heller. Sluta sätta dig. Nej, vi har diplomatisk immunitet enligt Wienkonventionen. Det gäller bara på resa. Nu är vi ju på resa. Vi kör ju bil. Hej, hej! Du, det gick lite vingligt där, va? Ja, fast kör inte du vingligt när du är full? Hallå, jag är inte full, men för transparensen skulle jag ha stulit en statyett från brittiska ambassaden. De tog den först från Egypten, ja. Så att jag vet inte om det räknas. Jag får se det, tjockort. Körkortet har jag här, men den har jag diplomat-tejpat, så den får du inte öppna. Blir internationella konsekvenser om du gör det. Men du är svensk? Ja. Ja, då måste du visa mitt körkort. Straffrätten gäller bara utländska diplomater som tjänstgör i Sverige. Det var hon som körde. Hon är spansk diplomat. Si. Jag har soy marinero. Soy kapitan, soy kapitan. La la bam. Jens, vad är feminism? Binder. Va? Nej. Att kvinnor liksom ska få tillåtelse av sina män att utbilda sig. Ja, delvis. Ja, just det. Också av sina pappor. Kan de få tillåtelse. Alltså de kan gå någon kvällskurs ju. Jag vet inte om du skojar här. Vad är det för kurs? Ja, det ska ju inte jag bestämma tycker jag vad de ska gå för kvällskurs. Det kan ju vara vad som helst så länge hemmet är liksom. Har du hört talas om MeToo-rörelsen? Ja, det har jag. MeToo. Jag bodde i Italien då. Där dog det ut direkt. För där var det inget problem i Italien. För att där är jättemycket tjejer på tv. Mm. Och vad hade de på sig? Ja, det är ju det som är så himla fint där, att där får de välja själva. Många väljer bikini. Jag tror inte alla vill ha bikini. Jo, för det är varmt i studion och så. De bara säger, åh, får man ha bikini? Ja, prego. Hur läser du det där? Alltså, jag läser så här. You guys, vad har ni gjort med flaggan? Roffelmau. Nu ska inte jag försöka tolka känslor, säger landstinget, men jag läser det mer bokstavligt. Att det... Okej, han är lite arg då. Men samtidigt om landstinget har sagt att du inte får tolka känslor, så... Skända kan inte ha en positiv klang. Det kan det visst då. Det kan det. Om du säger... Säg skända som jag säger det. Det är inte om du säger så, skända. Men... Har du skändat min grav? Skickar han några fler dickpics eller? Det är han som skickar dickpics. Du vill ju ha en, skrev du ju. Jag skickar tillbaka sen till dig då. Okej. Okay. Mm. Jag tycker vi fixar lite schysst musik istället. Det är ju också bra stämning. Ja, fast det finns liksom inte en låt som alla gillar. Så. Jo, Toto med Africa. Fast... And I guess to me is down in Africa. Låter inte bra ju. Vadå? Jaha, nej det är inte... Det är ju race, alltså tävling. Det är inte ras. Jo. Nej. I guess there is down in Africa. There's a runner man and horse should ever do. Horse. Vad? Är det häst eller horor? Vadå, vad är det för tävling? Hunger man and war. I guess there is down in Africa. There's a hunger man and war could ever do. Hunger man and war. Med pinnarna och eldgröten. Du vet den. Är det som har hänt din penis? Också. Jag har den på en på tre. Hjälp till här. Ta tag där borta. Ja. Högre upp. Det är inte högre än så här. Winnie Mandela. Så jag... Jens, vad är allmän handling?
öppet köp? Nej, allmän, att många handlar. Nej, allmän handling, det är sånt som allmänheten har rätt att få ta del av. Det vill säga nästan ingenting. Hej. Hej. Vad i helvete? Jag blev träffad av blixten 4 gånger, så någonstans ska ju strömmen ut. Har du skickat den till Barbro Holmberg? Har jag.